natten. Ja, men de är ju hopplösa. Och det är ju ursura om inte vi har gjort allting färdigt och i ordning. Eller vad säger du som jobbar natten? Idag har vi en eftermiddag som handlar om värdegrunden. Det är verktyg som man kan använda i vardagsarbetet och därmed också höja kvaliteten för våra brukare. Hej Britt-Marie, vad trevligt att se dig. Jag var på väg in i förrådet och skulle göra en inventering, men jag hann inte. Så ibland är det ju som så att man inte bara tar hand om de gamla personerna här utan även de anhöriga. Ibland orkar man inte det. Det finns alltid utmaningar i vård- och omsorgsarbete. Det kan vara till exempel att anhöriga tycker annorlunda jämfört med vad brukaren själv tycker. Och personer med missbruksproblem som också kommer till våra äldreboende. Hur ska vi hantera detta? Ja, det finns oerhört många problem som dyker upp och som är jätteviktigt att man diskuterar så att inte var och en gör på sitt eget lilla sätt utan att man försöker att hitta något gemensamt förhållningssätt. Det har varit bra. Roligt, underhållande. Så när man ser det på scenen så tänker man om lite så kanske hur man jobbar och hur man bemöter och lite tankeställare. Ja, men någon som kanske också vill vara uppe en liten stund. Det är lite självmakat. Jättehärligt. Vet du, jag kommer på en härlig idé. Förhoppningsvis så går de härifrån och har någon tanke eller någon känsla att ja, men vi är på rätt väg, vi gör ju bra grejer. Eller det där ska jag göra så kanske det blir ännu bättre. Man ska sträcka på mig, vi är faktiskt himla bra för det är de. Så gör man väl inte. Pratar liksom över huvudet och bara. Skönt att ni sa det.